Vi har hunnit in en liten bit i mars månad och vi har nya utställare här i Pedersöri. Och då har vi, ska vi se nu, vi börjar härifrån biblioteket i Bennäs. Där har vi Elsa Frilund som ställer ut ett antal oljemålningar. I konsthallen Depocenter, där har vi tre JT-fotografer med bilder från 1989. Och det är Anders Lerbacka, Thomas Gunni och Synneve Rabb. Och sen i Esse ställer Gerd Fors ut sina bilder. Och i Purmo, där har vi då Österbottens museums utställning Barnskildringar. Här sitter jag med Österbottens museums barnskildringar, dess katalog i handen. Och för den här utställningen då har vi några av landets, ska vi se då, mera namnkunniga konstnärer med. Kan räkna upp några namn av det här också. Det är Hugo Simberg, Tyko Sallinen, Helene Kärfbäck och Matti Annala, Axel Gallen Kallela och flera till. Totalt är det 11 bilder som ställs ut här. Det är akvareller och det är etsningar, alltså grafiska saker som är med här. Och också är det någon relief av de här sakerna. Och här har vi då också en bild som är av Matti Annala, en akvarell, en av de bilder som ställs ut i Purmo. Nu har vi då hamnat i mars månad och jag sitter framför Elsa Frilund, månadens utställare här i biblioteket i Pedersöri. Och så får jag kanske så här direkt fråga, hur länge har du egentligen målat? Sen 75 då jag började för dig. 75, så det var medborgarinstitut, ja. Som ja, var på gång. Ja, det var medborgarinstitut. Och oljemålning är väl vad jag har förstått nästan det enda du har sysslat med. Ja, det är nog smått vad jag har sysslat med någon. Och om jag säger så här att, har du någon speciell budskap, mening med målandet som du vill ha framfört eller? Jag menar, på vilket sätt tycker du att du tolkar det själv? Jag tycker bara att det fördriver tiden så snabbt. Så därför så händer någonting för mig kväll i. Alldeles för fort, så jag bara säger att jag var gammal för tid med det här arbetet. Du får lite för kort tid med andra ord. Ja, och inte mera. Jag ska vara till någon konstnär. Så jag får konstnärsnamn än det här. Jag bara målar för jag tycker det är roligt. Och vad jag har förstått också, ganska mycket trivs du med, ska vi säga, gamla bilder. Du kommenterar gärna gamla minnen. Ja, tycker som förfaller. Och som snart är borta. Ja, som försvinner. Så det brukar jag ta tillvara. Och om jag frågar så här också kanske, att du är hemma från? Från Essi. Och närmare? Fors. Mm. Ja. Och i och med att jag tänker så kommer jag ganska fort att tänka då på Skrattlasområdena. Har ni lite i bakgrund, månne du är intresserad av det här? Ja, varenda sommar så är vi till Skrattlas och skåda. Jag har inte här sommarstånd om vi två gånger och skåda. Och just det här Skrattlas-stugor så har jag varit flyttat från Fossa. Jag var en gammal kvänt här i närheten där jag bodde. Hon var drivit ner och flyttade över till Skrattlas som skogsågastugor. Vart lite omgjord från kvarn till
skogsfogaste ungefär var ju den tiden väldigt nödvändigt. Jo, jo. Så med andra ord också då skrattlastmystiken är någonting som kanske ligger ganska varmt åt om hjärtat för måleriet också. Jo, jo. Gammal trollsk byggd. Jo, nu så. Och ja, det här... Man kan väl inte säga att skrattlas är egentligen byggd utan närmare obyggd. Jo, fast det är så långt och oländigt att komma till. Så från väg är ju bra så långt hagar, men då ska din skog så långt. Stämmer. Och du har med andra ord inte heller alls tänkt att sluta med måleri då, utan tvärtom. Nej, inte så länge jag lever. Om det går att hitta tid så att öka på kanske. Ja, det var nog säkert det. Hur många bilder är det som du har här i biblioteket just nu? Jag har 10 nu. 10 stycken. Jo. Så är 3 blommor och 10. Ungefär vilka år? Hur gammal är den äldsta så att säga? Ja, här har jag inte kontrollerat, men det är nog det här med det här sista året. Så kanske från 85 i vår äldsta. Men du är ganska nya. Ja. Och det här är det så ju riktigt nya så är det här året. Så jag målar väl 3000 till det. Är det någonting som du annars vill mera berätta kring målandet? Att det här, vi har ju en här ovanför oss, en av dina arbeten är just det här skrattlastugan som du sa också. Ja. Och den förmedlar ju ganska mycket av det här vildmark och mystiken kring skrattlasområdet. Så är det, men... Där är lite av det vilda en älg på. Ja, men hon är ju till dikta hon. Jo, men att det kan man säga. Så hon inte var tätt och jag var tätt. Ja, men det är ju det som vi, ska vi säga, som målar, har den möjligheten. Man lite plocka till det vi vill. Och ta bort. Ja. Så är det. Och egentligen så jag tror att jag får hoppas att du får många besökare här på utställningen och att det uppskattas. Ja. Jag tycker det finns skäl att göra. Att uppskatta och se det du har gjort. Och att vi ytterligare får se mer av dig också. Ja, bland konstvännerna också. Och gratulerar till, ja, det kommer jag inte ihåg att säga. Det här, du har ju en ganska lång tid hört till konstnären också. Ja, var med? Nej, först 85 så skriver jag in. I alla fall också varit med i flera av deras utställningar i det här laget. Ja. Jo. Ja. Jag säger gratulerar och tack. Ja, tack.